Oj, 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 hallå, nu är det fan dags för gäddtävling idag då ju. Vi har våra motståndare här, ett gäng, vi väntar på någon till. Vi drar igång här klockan 8, 20 minuter kvar. Vi är ganska taggade. Och vi har till och med fått käk idag av, jag vet inte ens vad de heter, men de testar vi sen. Mat, det är fint. Gratis mat är bra. Det gillar vi. Och vad tror vi om dagen? Den kommer nog bli ganska tuff. Det är en mycket gös i sjön. Jag var här för någon vecka sedan och bara fiskade abborre och tänkte kanske man stöter på någon gädda och så med, men inte fast gjorde jag det. Några små då, men ingenting som man kanske vinner en tävling med. Så vi är väl lite oförberedda. Men jag tror att vi kan säkert göra något bra av det ändå. Jag tror att vi ska börja längst ner i sjön. Kör vi. Och så börjar vi lite pelagiskt. Kolla betestimmen runt där. Hur ser det ut? Kan vi ta någonting där? Annars är det väldigt, väldigt mycket vass och grejer. Och ja, vad man har sett annars med båtar som är ute så är det vassnära fiske. Som de flesta har hållit på med. Så det kanske är det som är grejen. Vi vet faktiskt inte riktigt. Dålig koll. Vi har väl inte riktigt haft någon vi kan fråga om information heller. För det. Men jag tror vi bara kör på lite tur idag. Jag tror inte vi behöver känna någon stress idag. Nej. Jag kan nog äta lugn och ro medan de andra fiskar. Och... ja, jag tror det. Jävligt kul i alla fall. Finalen av Falkenberg Predator Cup då. Så vi ligger ju tvåa just nu i totalen där. Och vi har ju ett par poäng upp till första platsen. Så vi skulle ju behövt en stor abborre egentligen också, petat ner dem då. Och så ett par stora gäddor då. Men... vinna dagen och de som ligger rätta då behöver ju komma lite sämre placering då. Men ja, vi får se hur det går. Vi ska ta en liten kaffe till och sen bara kör vi igång. Så det. Välkomna. Hejdå. Bam. Okej, vi har redan ändrat våran plan lite med tanke på att vi har två båtar som är på väg dit vi skulle. Så vi börjar på ett annat ställe här då. Inte riktigt lika långt ner, men jag antar att vi kommer dra oss neråt så vi får väl se. Här har vi inte fiskat innan, men men just nu när vi åkte så tyckte jag att det såg lite hett ut precis här. Och här var en jävla massa fisk, det var bete. Jag kan börja lite lugnt här, bara köra några kast. Jag kan inte se, här är jävligt mycket betesfisk så jag vet inte. Kan vara att man faktiskt inte ens ser igenom dem. Att det är så mycket. Så vi kör ett par kast här bara. Innan vi börjar leta. Behöver inte stressa alltid, kanske. Så. Gung, gung, gung. Men. Ja, alltså det känns ju som att vi var tanken. Vi hade rätt i tanken där med att åka till den delen när ditt tre båtar är på väg nu. Nu får vi se. Här är mycket betesfisk. Så här bör vara fisk större i närheten också. Nu är de ju dock inte så där hoppackade som man vill att de ska vara när de är jagade, utan det är ganska lugnt och stilla. Ett jävla djup, vi har 18 meter där vi står och det är ju inte långt ifrån land heller. Men, ja. Kör igång här med lite lentalure. Big baits. Oh. Hej! Ja, en riktig jäkla brand. Men nu överraskar vi de andra då med att bara abrupt stanna upp här mitt i sjön istället. Tänker de att fy fan, de vet någonting. Vi måste åka dit snart. Så kommer de en sån jävla tankeburpa. Ja, kommer de stå där borta och svettas. Så bara, nej, fan har vi gjort fel nu. Det är ju liksom en jävla fin kant som om de skulle kanske kunna stå där på. Åh, hej!
Smack it back in. Ser det ut. Så det är en jäkla bergskagge där. Vi kastar in över det lilla grundade området och hoppas där på att det kanske står någon rackare och lurar. Bara smäller på sig in i helvete. Nu har vi ju lajver riktat mot det grundade så vi ser om vi får följare och sånt liksom. Så det är ju smidigt, men det är ju inte alltid att man ser dem liksom där inne. Oj, kastade lite långt. Öka speeden lite grann här. Så kan man ju se om det kommer någon efter liksom. Då ser vi här under betestimmet. Ingen mottag innan den ögonen. Bra som fan! Jävlar vad bra, det här är en gädda, det är jag ganska hundra på. Och jag tror att den är helt okej. Fan, vad nice. Oh ja. Oh ja, vilken jävla bra start. Fan. Oh, vilken jäkla bra, skitbra att det var tre andra båtar som var på väg dit när vi skulle. Så att vi stannade på det här stället. Den, fan vad skönt. Jag tror att den kan ha följt med ut från det grundade partiet. Efter mitt stora bete då. Och för när jag kollade bakåt så såg jag ett större eko som var efter då. Och så gjorde jag ett par kast. Och nu kastar Lenny sin megalopike. Och den kunde inte motstå den. Så det är fett nice. Jävla bra. Jag blev lite taggad igen. Eller jävligt taggad. Jag var taggad innan men nu är jag riktigt glad och taggad. Det här känns jättebra. Fan vad bra. Det här skulle vara en jättesvår sjö. Jag tänkte att det här kommer bli trögt fram till 11-12 innan vi får. Det blir nästan lite skakigt. Fan vad gött. Jag har knappt kollat på det. Ja, men det är en bra, det är en bra fisk. Det är längden vi räknar på så. Det är det vi är ute efter. Då ska vi in och regga första fisken och det är väl fasen ingen annan som har reggat något. Vad händer nu då? Finalgädda 2023 och vi kommer vara de första som reggar gädda. Fetting nice. Okej, okay. Jag är redo. Okej, okay. Lite mindre än vad jag trodde. Men det är ändå en väldigt, väldigt bra fisk. Tävlingsfisk. Bra start. Så, 88 centimeter. Riktigt nice. Ja. Åter i vattnet. Bam. Vilket bete har vi då? Beryktade megalopike. Det är lentalure. Oh yeah. Bam. Den färgen har fan varit bra alltså. Ja, riktigt gött. Oh yeah. Kör vi. Tar vi hem du. Det visade ju sig direkt att det var en ganska bra taktik vi gjorde. Vi har en brant kant då som vi fiskar in över. Får med gäddorna ut. Den högg ju inte på vägen ut då, utan vi kunde kasta prick på den. Fick med den. Så, nu är givaren riktad inåt där. Så vi ser om vi får följare. Men även har vi ju side image då. Så jag kan ju se om vi har större individer på utsidan med. Som man glider förbi och då kan man ju kasta dit med. Och där ser det ut att vara ett jävla fint gäng abborre. Eller? Okej, okay, fuck. Tur att dagen är ung och vi har en gädda i båten redan. Så man kan köra lite annat. Och det är då det kan. Men vilken skillnad det gör på ett spö när man sätter på en god rulle också. Åh, bra! Fisk! Lenny har fått på fin fisk här tror jag. Ja, absolut. Hoppas det är en riktigt bra abborre. Come on. Okej, okay. Bra. Men den är väl godkänd? Jo, jag tror fan det. Vi kan ha en andra godkänd gädda för dagen. Det hade varit helt jävla underbart. Snackar vi om en seg gäddsjö och det bara flyger upp gäddor i putten. Yes, en 68 också. Oh, det här är riktigt varmt och gott. Ja, yeah. Fan så fint. Smaski smaskens. Nu ska jag ta med lite kläder här. Det är varmt. Varmt va? Bam. Att vi var såna jävla gäddfiskare, det är knappt att jag hade koll på det. Det är inte ofta vi gör gäddpass inte.
Men det här är ju fördelen då med små abborrbeten, att gäddorna tar ju dem också. Och det kan ju vara så att det är en kort huggperiod här på morgonen som vi bara utnyttjar nu och smäcker in lite fina, ja men även de små har visat sig göra stor nytta i resultatlistan många gånger på de här tävlingarna, så det är inte fel. Okej, det blev ju riktigt fint väder, jag hade inte väntat mig. Slänger av den fina mössan och på med kepan och briller. Yeah, fucking nice, wow. Och så på med flytvästen igen, det viktigaste av det av allt ju. Inte drunkna med. Och hej, på med den. Så, gött, gött, gött. Gärna hålla sig i denna värmen som är just nu, för den är väldigt behaglig. Att fiska är inte för varmt, det är inte för kallt. Nu är vi redo igen, då tar vi nummer 3, fyller pappret. Ja, nu satt den. Det här är jag ganska säker på att det är en gös. Den kan vara okej ändå. Det är lite kul. Nej, det är en gädda. Det är en gädda. Det var ju för fan gädda. Damn. Okej, okay. Jävlar vad förvånad jag blev. Fan vad jag trodde att det var en gös. Ja. Slurp. Slurp på dörpen. Slöken. All right. Bahahau. Mottus brädus. Mottus brädus. Brädus mottus. Som man säger på latin. Går detta mycket snabbare. 84. Ja, 84. Okej. Okej, och en 84 till så. 88, 84, 68 centimeter. Fan vad nice. Klämmer high five. Yes. Oj, oj, oj. 240 centimeter. Tvåan har 69 centimeter. Sen är det 10 lag som inte fått något än. Det är såklart att det här kan ju, tror jag väl inte räcker till vinst. Ja, vi har fiskat en timme precis nu. Klockan är 9. Så här bör ju kunna komma upp ett par gäddor till. Men då kan man ju hoppas att gäddfisket blir aströgt nu då. Som det verkar ha varit för de flesta än så länge. Jävlar, spiller jag kaffe. Kaffeslöseri. Nej. Digestiv är digestiv. En liten briost på den. Och marmelad så. Här ser det som en smäck. Mm. Ja, gott. Gott med lite fika i alla fall. Förtjänar mig. Jag står ute och kikar här borta. Andra sidan ser jag. Det måste vara Mattias och Thomas, ja. Längre bort. Det måste vara någon annan. Jag kan inte se så jävla långt. Jag får ta fram kikaren och kolla. Det är Jonathan. Ja. Det är bra med kikare så man kan spana vad de andra hittar på. Jag tror vi ska kolla lite på djupkartan här nu. Försöka hitta liknande spot som där vi har tagit de här tre gäddorna nu. Vilket har varit, ja men det var en bra spot så. Hittar vi någonting liknande så kanske vi kan hitta fler. Kommer någon fisketillsyningsmannen, skitbra. Historiken tar vi fram. Ja, tolkens. Ja, det är fantastiskt bra grabbar. Ni är så jävla duktiga. Tack. Ja. Hej, hej. Hej. Ja, oh, se där. Jag kom tillsyningsmannen. Det är inte varje dag man ska ha dem ute på sjön, inte? Nej. Det är väl, jag tror det är första gången jag faktiskt blev kollad. Nej, andra gången då. Var isfiske en gång med. Men annars är det nog andra gången jag blev kollad för fiskekort. Ja, det är men tur vi hade det då. Första gången jag blev kollad faktiskt. Ja. Kolla på grejerna i alla fall. Mm. Ja. Ja. Där satt den. Det är nog en gädda vi har här. Bing. Ja, jag tror det. Jajamän. Jo, det måste vara större än 68. Jajamän, fan vad gott det är. Vilken jävla gäddsjö. Det är sjukt. Knappt sett en gädda någonsin. Bam. Så, skitbra. 77. En 77 gädda i båten. Med en 77. Nu har vi den. Jättefin. Snyggt. Nice. En 77 där, så uppgradering. Skitbra. Då har vi, ska vi testa lite grundfiske här nu. Kör vi på en
tail, vad fan kallar man det? Spinnröv, som jag vet att det är någon som säger till dem. Med ett bete där jag har blivit av med tailen så sätter man på en liten sked där bak som snurrar fint. Får vi se. Vi kör på här. Ser det ut, det är fortfarande ganska grunt. Ingen betesfisk så vad jag kan se, men skit i det. Jag ska in till vassen. Ja, det gav ingenting där på grunt vatten, men så fort vi kom ut över lite djupare igen så ser vi både betesfisk och något lite större. Nej, visst är det en stor fisk. Nej, släppte den! Fan också! Satan! Det där var gädda. Det måste det ju vara. Och så den kom och... Men den kan inte känt mycket. Nej, precis. Den tog tailen. Så kasta. Det var gäddkontakt. Fan var jävligt osäker på. Vi verkar hitta ett område med mycket, mycket betesfisk och även lite större gäddor. Så vi ska försöka få till höger, vilket inte är det enklaste just nu. Och vi kan ta en liten uppdatering här på tävlingen då. Men vi har ju, klockan är 11:30 nu. Och det har ju varit segt för de flesta förutom oss. Vi ska se, här är en fångst till. Daniel Jakobsson har fångat en också. Vi ska se här nu då. Jag tog en 70 cm. Så det är ju liksom, vi har fyllt pappret här 249, sen är det 72, 70, 69, så det är inte jättebra. Det är 9 dagar som inte fått någon fisk än. Vilket visar på att det är väldigt segt och vi har haft väldigt, väldigt bra då får man ändå säga. Det är, vi kan inte klaga, det gör vi inte. Vi är jättenöjda, vi är skitglada på vårt resultat hur det ser ut just nu. Ja, det är fan dags för lunch för min del tror jag. Ska vi se vad vi plockar fram för någonting gott här och se hur man gjorde det. Chicken pang potato eller chili con carne. Jag tar chicken pang potato. Då ska vi se hur fan man gjorde. Så, men då skulle man bara slänga i den va? Det är vi nära land som man kan fly om det går så jävligt. Ja. Att båten är aluminium så det inte brinner igenom. Det är skräpet där. Jag lägger den mellan maten då. Och sen ska vi inte tappa den. Flygplan. Okej, 10-15 minuter sen är käk. Fan vad gött. Rensa bort lite krokar som inte gör hål. Åh jävlar. Fan vad det kokar. Vad sjukt. Wow. Yeah. Fan vad coolt. Vi är så smarta så vi har ju satt elmotorn på kurs på väg till ett lite hetare ställe. Där vi hade lite större ekon innan så vi hinner nog äta här i lugn och ro så tar vi stora gäddor sen vet ni. Jävlar vad varm den blev. Man kanske inte ska... Man kanske ska ha vatten där så den inte... Jag kan inte... Bränner för mycket annat. Ja. Man kan ju också läsa på innan man gör någonting, men vi är inte såna. All right. Åh, fy fan så fint. Sked får man med också om man har glömt det, så det är jättebra. Ser jäkligt gott ut och så kör vi. Det här var riktigt bra. Det är ju typ thai-restaurang. Det var jävligt bra. Ja, det var faktiskt väldigt bra. Nu är det inte så att vi sponsrar så att vi ska sitta och prata gott om de här, utan det är bara för att ja, jag tror att han, jag antar att han jobbar med dem eller känner någon som har de här rackarna. Så vi bara fick det för att kunna ha med ute på idag för skojs skull. Men vi kan ju lika väl göra en recension för det är ju ändå smidigt. Och väldigt, väldigt gott. Väldigt gott. Måste jag säga. Nej fan, nu ska vi äta lite. Så ses vi snart. Nice. Ja, det var länge sedan vi såg en fisk nu. Men kanske inte en upgrade va? Nej, den är en gädda. Men det är ingen uppgradering. Nej, det är inte.
Det är inget vi behöver till Big Five, så vi säger bara hej då till dig. Yes, det var bra kast. Och det är gädda. Bra. Gött. Come on. Be big. Big, big, big. Känns det då? Snurrar vi. Det är ändå den bästa fisken i så fall, eftersom du har den största. Kom igen för fan. Ja. Ja, det är den väl inte. Men... ja. Kämpa på bra. Okej, gädda i båten igen. Skönt. Vi ska se vad vi har för mått på den. Står högt upp i vattenytan. Betet träffa ytan, vända upp och smack direkt bara. Bra Lenny. 88, 84, 84 är väl dagens mått vi har på dem då. Ja, han var snabb. Bam! Kolla i kameran för mycket. Nice! 88, 84, 84 har vi nu då. Så det är jäkligt bra. Ja, vi får ta en uppdatering här då, och den var ju inte, blev inte så jävla rolig då, för det är lite som vi misstänkte att det var kanske problem med att regga i appen. För vi fick nu av Martin och Mackan då, och de har ju dratt en 112, vilket gör att de leder ju nu då, så vi lägger tvåa tyvärr. Snygg gädda i alla fall, 112 där. Ja, det är jag med att ta. Nu ska vi ta med 113 då i alla fall. Så. Ja, vi får se om vi lyckas med det. Men det var en tråkig uppdatering. Ja, i och med att, att de då leder så pass mycket, och det spelar egentligen ingen roll om de kommer ett eller två, så vinner de ändå idag, eller hela tävlingen då. Eller vad hade de? Vad har de i topp då? Får vi bara kolla det. Inte för, ja, det är, man kan vinna dagen, men det spelar inte så jävla stor roll om vi gör det. 88, vad sa vi att vi hade totalt? Men ska jag räkna här, vet ni? 72 plus 69 plus 112, 253, och vi hade, ja, vi leder ju fortfarande. Ja, vi leder ju för fan. Vi leder ändå, även om de hade en sån stor fin. Tillbaka till gäddfiske. Men vad fan, då kanske vi skulle satsa på båda då och ta hem Big Five i borre. Eller hur mycket poäng får man om man får det? Ja, det är ju bara en extra poäng vi tar, så det hjälper ändå inte. Vi kommer ändå inte kunna vinna hela turneringen. Det var jävla dividerande det här, det var inte lätt. Vad fan ska vi göra egentligen? Nu stänger vi av här, tänker lite. Nu får nog fan sätta mig ner lite, för jag tror det inte blir lätt. Nej, vi leder ju med 3 centimeter, så det är inte mycket, och de har ju ändå, det är ju 2 timmar. Det är 3 timmar kvar att uppgradera. Vad fan, vi kanske ska köra vidare efter gäddan då. Vi kör vidare efter gädda. Skulle vi få en 100-plussare, ja, så kör vi efter abborre och försöker ta Big Five på det. Ja, vi gör det. För det, nej, vi fortsätter med gäddan ändå. Nu när vi ändå så att vi ledde. Ja. Bara för att det är ju jävligt kul att vinna en dag också. Även om man inte vinner hela turneringen. Nej, vad fan, det gör vi. Vi kör vidare på gädda. Vi ångrar oss. Det är helt okej, okay, får vi göra. Kör vi, tar vi dem? Ja! Yeah! Fick precis en 70 cm här, men det hjälper oss inte ett jäkla skit. Och tråkiga nyheter från uppdatering att Mackan och Martin har tagit en 102 också. Så nu leder de. Aj, aj, aj. Ja, det har inte jättestor betydelse så egentligen. Men ja, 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 ja. Vi letar vidare en liten stund till, så får vi se här. Gädda i alla fall. Då har vi den. Ja, också för liten då. Tyvärr, men här är ju i alla fall huggvillig gädda. Ska vi köra lite prisutdelning då? Ja. Yeah. Ja.
Jag filmar, men nu pekar jag fel honom. Ni kan komma hit allihop så får ni vara med på kamera och grejer också. Kan ni vara med på YouTube? Ja, kan du få vara. Ja, det blir nog bra. Ja, vi kan väl börja med tredje plats då. Och där har vi 10++. Så det är ju... Ukukai, där. Tackar. Varsågod. Tackar. Bra jobbat. Bra fiskat. Jäkligt bra. Tackar allihopa. Och på andra plats, ja det är jag och Lenny då. Fågelsfiske. Oj, oj, gött. Tar du den så länge. Och första plats har vi Mac Miransky här då. Jävligt snyggt jobbat. Riktigt fina fiskar. Varsågoda. Varsågoda. Bra fiskat. Jäkla snyggt. Ja, kör vi lite card talking här då. Avsluta dagen och prisutdelning och sånt där. Vi kommer ju då som sagt på andra plats, vilket är jättebra. Vi är väldigt nöjda med det. Vi har haft en skitbra dag på sjön utan någon som helst stress egentligen. För ja, vi började ju jäkligt bra där och allting sånt. Och vi, ja, det var ganska väntat detta resultatet. Vi har ju inte kört något rek här eller någonting då. Men ja, det... Det är första tävlingen man har varit så avslappnad. Ja, någonsin. Faktiskt. Väldigt skönt. Nej, precis. Och vi hade en bra... Alltså vi har ju legat två då i totalen. Men vi hade ju ett bra stepp ner till andra, tredjeplatsen då. Så. Och i slutet av den här dagen så hade vi ett väldigt stort steg upp till första platsen med. Ja, så det... Ja, vi hade inte kunnat göra så mycket annat egentligen. Vi hade kunnat fiska jättebra, men det hade inte spelat någon roll i totalen ändå. För vi hade ändå inte vunnit om vi hade vunnit idag. Så det... Nej, nu skiter vi det. Nu kör vi hem och får ni ha det jävligt gött. Och ja, på det. Tumme upp, like, subscribe. Så ses vi en annan dag. Gör vi. Hej. Hej.